Då ska jag beräkna värdet av sinus minus 90 grader plus sinus 270 grader. Jag börjar med att titta på sinus minus 90 grader. Och då är det så att Y-värdet ges av sinusvärdet för vinkeln. Och Om jag då roterar minus 90 grader så rör jag mig då medurs 90 grader. Så. Här har vi minus 90 grader. Sådär. Och Y-värdet för den här punkten då, den är minus 1. Alltså sinus minus 90 grader är lika med minus 1. Och Sen gör jag om samma förfarande men med vinkel 270 grader. Och Då rör jag mig moturs så här. 270 grader, då kommer jag ner dit. 270 grader, så. Och sinus 270 grader. Det är då samma sak. Det är också minus 1. får vi för y-koordinat här för den där punkten. Så det är minus 1. Så det jag har här då. Det är alltså följande. Jag har sinus minus 90. Adderat med sinus 270 grader. Det är detsamma som minus 1 som var det där. Plus minus 1 som var det här. Så det här är alltså minus 1, minus 1 som är detsamma som minus 2.